Men det finns ju också positiva rapporter i coronatider när vi hjälps åt. Och inte minst så har Malin Fors och Ida Malmlöf startat en Facebookgrupp där människor kan komma i kontakt med varandra för att få hjälp med bland annat matinköp och till en riskgrupp till exempel. Vi har med oss Malin Fors. God morgon. God morgon, morgon. Kan du berätta hur det funkar? Nej, men Facebook använder vi oss av i första steget här nu för att försöka hitta folk i riskgrupper som behöver hjälp. Så vi startade en grupp för 2 dagar sedan, jag och Ida, där vi uppmanar folk att fråga sin granne men också skriva om de kan hjälpa för att försöka komma i kontakt med folk som är behövande. Ja, samt att folk som behöver komma i kontakt skriver där också. Ja, har ni lyckats matcha ihop? Är det någon som har fått hjälp här nu? Ja, men det har varit glädjande besked nu på morgonen att det är nog i alla fall ett 10-tal som har fått hjälp. Och min mormor bland annat har fått hjälp i Lund. Jag tror generellt sett att vi är ganska så dåliga på att be om hjälp. Men om det är någon gång vi behöver varandra så är det ju dessa tider. Så våga fråga varandra och be om hjälp också, känner jag, Ida. Är inte känslan det att väldigt många är beredda att hjälpa till med väldigt mycket? Jo, verkligen. Och det är helt fantastiskt. Om man tänker nu till riskgrupperna och den äldre generationen, de har ju gjort allt för oss. Och nu är det dags för oss som kan och kavla upp armarna och göra det som vi kan. Sen uppmanar vi ju såklart, förlåt att jobba, vi uppmanar ju friska människor att ge sig ut och hjälpa till såklart. Så att inga risker tas. Vad ska du själv göra idag? Nej, men jag har en liten bebis på 4 månader, men jag hoppas att jag ska trilla in mer i gruppen så att jag kan ge mig ut och handla och hjälpa någon som ser detta eller skriver i gruppen. Mm. Jag och Ida är redo. Och många andra. Bra grej! Ja, tack så mycket. Ja. Och vi är ingenting utan de som ansluter sig. Så in i gruppen och hjälp till. Absolut. Nej, annars går det ju inte. Tack ska du ha. Nej. Hej då. Tack. Hej.